ledig på tiden nu. Det har ju varit lite knackligt, men jag tycker att vi ska vara det bättre laget. Och sist så var det riktigt gött på Skötholm, så jag tror vi gör om det. Såklart det är frustrerat när det går lite tyngre. Det ska det ju vara, för vi vill ju vinna liksom, och då blir det ju sämre stämning. Men jag tycker ändå vi håller upp det bra liksom, och vi är en god grupp och många tycker om varandra. Så det, då lättar det, då hjälper vi varandra. I Kristianstad så gör vi det bra fram till dem, 2-0 liksom, i majoriteten av matchen. Och det är bara tråkigt att man inte får med sig resultaten. Så jag tror vi har något att bygga på ändå. Det är ju alltid ett derby, det kommer ju vara speciellt oavsett vad de har för lag eller så. De har ju gått lite upp och ner eller så, men jag tror det är viktigt att vi fokuserar på vad vi kan göra. Och sen så om vi kommer upp i nivå så kommer vi ta dem oavsett. Stadion är alltid mäktigt. Nu har inte jag det här första säsongen, men det är alltid mäktigt att komma hit. Det är en fin borg liksom, så det, och gräset, där trivs vi. Fantastiskt kul. Jag känner bara en stor revanschlust nu. Vi har haft tufft några matcher nu, men det känns som att hemma på stadion så kommer det vända. Jag vet att vi jobbar hårt här varje dag och vi gör allt varje match för att ta 3 poäng. Och just nu så har det varit en tuffare period. Och vad det beror på vet jag inte, men vi ska försöka göra allt nu för att ändra den trenden. Men det är bra, och egentligen det har alltid varit bra. Vi har en bra lagsammanhållning och vi försöker hela tiden hitta grejer som vi kan förbättra på träningarna. Och det känns som att vi, speciellt nu efter Kristianstad-matchen, så har vi kollat mycket mer klipp och har sett mycket mer vad vi kan förbättra i vårt spel. Det är alltid en stor match mellan AIK och Djurgården, och det blir en extra stor match för båda lagen. De behöver ta poäng för att hålla sig kvar, och vi behöver spela för skölden på bröstet. Så att, det blir en bra match och ett hårt motstånd som vi båda kommer vara väldigt, väldigt redo för. Jag har analyserat Kristianstad-matchen noga och har laddat på med ny energi, så att det är jävligt kul med derby, och jag tycker det kommer lägligt här för att bryta en lite sämre trend. Ja, men först och främst så är det precis som i alla fotbollsmatcher, att vi måste springa mycket och vinna dueller och ja, försöka komma in bakom dem och in i deras straffområde mycket och se till att bli organiserade snabbt när de försöker kontra, för att förhindra att de kommer in bakom oss helt enkelt och skapa chanser på oss. Men först och främst vinna dueller och vinna fighten, det tror jag blir jävligt viktigt. Alltså det är klart att det säkert påverkar, men det är ju många matcher nu som de har spelat och känt så, antar jag. Så att jag tror det blir som vilket derby som helst, att det är lite nollställt i var man ligger i tabellen och sådär. Det gäller att komma dit med känslorna i styr och vinna fighten, och sen så förtjänar man att spela och föra matchen. Och jag tror att vi kommer vara det laget som för matchen, men först måste vi se till att vinna dueller här, så att säga. Och så AIK, såklart att det kan bli en extra desperation, men den hoppas jag att den också finns i oss när det är ett derby, så det borde inte vara någon skillnad. Det är skitkul såklart. Alltid kul med derby, och vi slog ju AIK senast i en målrik fight, så att, hoppas vi att vi kan vara lite mer solida bakåt än vad vi var mot dem senast, men att vi kan skapa lika mycket framåt, så blir det jävligt kul.